röda bibeln. Hette en helt vanlig ren som blivit kall om mulen. Därav kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra, se han har sitt dimljus på, att han blev led av detta i en sak man kan förstå. Sen den dagen renen tomtes egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomtefar.